Välkommen till Ateljé Rubé. Ska inte en nyetablerad artist till varje pris försöka smida mellan gangdebant och producera mycket och skaffa sig mycket publicitet? Ja, det där är väl individuellt, men jag vill inte jobba så utan jag föredrar att dra mig tillbaka, ligga lågt, därför att jag vill någonstans komma ut och göra det och uppleva nya saker som jag sagt kan skriva. Det är inte rädd att folk ska glömma bort det någon annan. Du är ju inte så pass stor ändå. Det kanske jag inte är. Men du säljer ju inte lika mycket platser som Uggla. Nej, det gör jag absolut inte. Men nej, det där blir jag inte om ifall folk mot dem som jag hoppas jag skulle gå bort med det. För så måste jag jobba. Jag måste få kliva ut ur offentligheten i Uggla. Som jag sa förut, för att i lugn och ro kunna uppleva nya saker och hämta nya erfarenheter. Den här plattan då, som har blivit så försenad på grund av en massa olika orsaker. Vad innehåller den? Du får berätta. Hur låter det nu? Vad har hänt? Ja, det är svårt så här alldeles efter att den har blivit klar att hon står i distans. Men jag tror att folk kommer upptäcka att jag låter nog mer lågmäld än jag har gjort förut på skivan. Och att låta mig raka och enklare. Och att plattan är ganska ljus och positiv. Utan att vara kränsad. Så du mår ganska bra om man har gjort en ljusplatta? Ja, jag har mått väldigt bra det senaste året. De senaste två åren, så det är kanske mer. Du har många gånger fått höra att din röst är mycket bättre än dina låtar. Att ditt material helt enkelt inte håller. Om du nu självkritiskt skulle försöka se på låtarna på den här plattan, vad tycker du om hur du håller? Ja, det tycker jag självklart eftersom den är med på plattan. Mm. Och det har jag tyckt om mina tidigare låtar också, annars hade jag inte haft den med på plattan. Att det finns vissa kritiker då som säger det som du säger här. Jag tror att de är färre än vad vissa vill göra en till, i antal. Men på den nya plattan har jag faktiskt låtskrivare som Anders Kocko. Lite Rickfors, Anders Falk, från Andersson Falk och Per Gessler. Och jag tycker nog att de tillgörelser som jag har pratat med håller än så länge. Så får vi se. Det går väldigt fort det där att man redan efter några månader har hunnit tröttna därför att man har hållit på så mycket mer. Tycker du att dina egna låtar är liksom i plats med de här andra som du har köpt in? Det vet jag inte. Jag menar, huvudsaken är att man försöker få plattan till att bli en helhet. Det tycker jag. Och Dagny Lundqvist som är en producent är det viktigaste. Och nu så blir det då turné och sådär, va? Och sen efter det, vad händer sen? Du har pratat mycket om musikal. Det är ju inte riktigt. Ja, jag skulle gärna vilja medverka i en svensk skriven originaluppsättning. Typ rockmusikal. Men det skrivs ju inte. Så det blir lite svårt. Jag har ju en dröm om att få göra Carmen i operation. Det är nu ingen svensk originaluppsättning här ändå. Jag ska tvivla på att det är någon som vågar sätta upp en sån här grej. Sen har jag vissa andra planer som än så länge är hemliga. Det kan inte också se. Nej, jag vet inte. Ja, vi väntar med spänning på vad som ska hända med Anna Lidl. Jag får tacka dig så mycket för att du kom hit. Tack så mycket. Så går vi vidare.